Jag tänker prata om rättvisa och global rättvisa. Men först tänker jag berätta om något som hände mig väldigt nyligen. Jag pluggar upp på Göteborgs universitet och vi har precis varit på en exkursion till Bryssel i Belgien. Och när vi skulle åka hem därifrån, det här är alltså i onsdags, då blev det väldigt stressigt. Vi hade fel tidsplanering, vi kom inte riktigt på tåget, det var fel information. Vi skulle med ett plan som vi precis nästan missade i alla fall. Och så skulle vi skulle åka via Oslo hem till Göteborg, för det fanns inget plan direkt till Göteborg. Och så kommer vi fram till Oslo och så ska vi ta sista nattbussen hem. Men busschauffören låter inte mig följa med, för det är något fel med min biljett. Så jag måste stanna kvar. Jag måste stanna kvar i Oslo över natten. Och jag fick stanna i bussterminalen, vilket var tur, för att det är minusgrader. Men vi får inte, vi är några stycken som är där då. Vi känner inte varandra, men vi är några stycken i bussterminalen. Men vi får inte sova. Eller vi får inte ligga ner, men det är ganska svårt att inte ligga ner när man ska somna så här liksom. Då kommer de att peta på oss och säga, du måste vakna, du får inte sova längre. Och det blev en väldigt lång natt det här i alla fall. Så bokade jag en första morgontransport hem. Det blev ett tåg. Tog ganska lång tid, men det struntade jag. Jag ville bara komma mot Sverige liksom. Och så när jag äntligen efter de här långa 9 timmarna av sömnlöst satte mig på det här tåget då, och jag visste att allting var rätt, jag hade kollat det här, allting är rätt nu kommer jag komma härifrån. Så började det sänka sig ett lugn över mig på något sätt. Norge är jättevackert. Det här är en jättevacker plats. När tåget rullar ut från perrongen så går rälsen längs med en bred fors. Kupén är väldigt lugn. Folk samtalar i lugnt ton runt om oss. Runt om mig. Och den här konduktören är en sån här riktig fadersfigur. Han skojar med alla. Han frågar alla hur de mår och sådär. Och så kommer han till mig och så kollar han min biljett och den är okej. Och så ser han att jag ser trött ut. Frågar hur det är med mig. Nu jag berättar här. Och han säger, jo men det är klart, nu måste du få sova. Vi löser det. Du ska byta där och där. Men sov du så ser vi till att du kommer av. Och så gick han vidare. Och det hade ju varit frost. Det hade varit minusgrader under natten, så hade det lagt sig frost över hela landskapet också utanför fönstret som ett duntäcke. Så när allt det här kom över mig, när konduktören lämnade och allting bara sjönk in, och så kom alla de här känslorna bara välde över mig. Att det var vackert, det var umgänge runt om mig, liksom gemenskap, det var empati, människorna runt om mig, och jag var på resande fot, vilket jag älskar. Och det var en väldigt, väldigt rörande känsla, liksom, den här överväldigande samklangen i allt. Tänk på det nu när jag fortsätter. För det händer väldigt mycket runt om oss på den här planeten. Just nu pågår det demonstrationer. Miljontals människor. De kallar dem som isolerade händelser för Occupy Wall Street eller den arabiska våren. Men det här är bara, som sagt, isolerade händelser. Och det här gäller alltså miljontals människor i på alla kontinenter, ur alla åldrar, ur olika kulturer, både i städer och på landsbygd. Men de har allihop, i sina röster har de någonting gemensamt. Och det är just rättvisa. Rättvisa förnekas en stor majoritet av jordens befolkning på olika sätt. Den arabiska våren, det är alltså i Nordafrika till exempel då, så är det envåldshärskare som har köpt vapen, utrustning utav västvärlden, Sverige inkluderat, och förtrycker sin befolkning. I andra områden handlar det om jämlikheter kanske, där ifall du tillhör fel tro eller kultur eller genus så blir du exkluderad från saker som utbildning eller vård. Men det här är ofta ganska långt bort, även om det kanske händer mig lite grann i Oslo, och det finns tidigare talare här ikväll som har menat att det även händer i bland annat Göteborg då, så är det fortfarande ganska långt bort. Men någonting som är ganska nära, en orättvisa som är ganska nära oss allihop, som vi alla här inne är ganska utsatta för, är någonting som vi skulle kunna kalla för modernt ekonomiskt slaveri. Det låter ganska tungt, men det grundar sig i skuld. Alla här inne är skuldsatta på ett eller annat sätt. Jag till exempel har ett studielån som växer och växer ju mer jag pluggar. Föräldrar och barn till föräldrar har en skuld i kanske bolån. Det är privat skuld då. Sen har vi en statsskuld som vår nation har och som vi betalar tillbaka genom att betala skatt. Jaha, okej. Okay. Så det finns skuld. Men varför är det så konstigt? Vissa lånar, andra sparar. Det är väl inte så konstigt. Men det är krångligare än så. För att
Det här är alltså, det här handlar, det är missförstånd. Det handlar om okunskap om vårt bankväsende och vårt ekonomiska system. För att pengar skapas ur ingenting. Det kan låta konstigt att ta pengar för givet. Det låter orimligt, men precis så är det. Det finns ett visst, en viss mängd individer som driver banker som har tillskansat sig förmågan att skapa pengar någon gång förut. Och de har behållit den. Det här handlar om 100 år sedan. Liksom. Och de har inget krav på sig att ta hänsyn till mänskligt välbefinnande eller något sånt. De skapar pengar ur ingenting. Och så lånar de ut det till andra människor. Vad finns rättvisan i det? Vad har de för kvaliteter, de här människorna, som tillåter dem att skuldsätta hela världen? Men vi kan fortsätta, för de här pengarna är ju ingenting förrän man kan köpa någonting med dem. Och då, de här pengarna då, som de lånar ut, de använder vi i någonting som vi kallar för den fria marknaden, för att köpa hus eller bilar eller godis. Och den fria marknaden utgörs av aktörer, främst företag, som driver projekt för att göra vinst. Vinst för ett företag är som mat för en människa. Utan vinst så dör företaget, eller går i konkurs, som vi säger, lite mindre dramatiskt. Men och de här företagen, de ser vi som framgångsrika. Bara för att de gör vinst så ser vi dem som framgångsrika. Då blir personerna som är ansvariga för det, de blir framgångsrika människor. Men det här kan vara ett företag, ta ett tobaksföretag till exempel. De gör en produkt som gör folk beroende, som ger dem sämre hälsa, som kanske förstör mark med giftiga gödningsmedel och river regnskog i processen. Hur kan vi se dem som framgångsrika? Men H&M till exempel, vi satte regler för dem. De fick inte fortsätta sin produktion i Asien. För det vi tillät dem inte. Men är det verkligen rätt fråga att ställa? Borde vi inte ställa frågan, hur kan vi ha för företag och människor också? Hur kan vi ha en struktur där det här ens kan få hända? Ja, det är ganska tunga frågor det här. Det här är varför. Eller det här är hur det ser ut just nu. Nu tänkte jag gå över lite till varför och sen kanske gå in på lite alternativ. Och man brukar ju säga att det finns mänsklig natur. Att vi kanske är giriga. Människan är girig, därför ser det ut som det gör. Men det finns väldigt, väldigt få saker som är mänsklig natur. När den första människan i Afrika någonstans klättrade ner i träden så hade vi har ett behov av gemenskap. Vi var flockdjur. Vi är fortfarande flockdjur. Och den här gemenskapen då, det är någon form av mänsklig. Vi vet att när ett foster föds, så om det inte blir rört vid, så blir det traumatiserat eller kan till och med dö. Den här gemenskapen då, den har utvecklats. Den har utökats sedan dess. Det började med kanske blodsbanden och familjen när vi klättrade ner i träden. Sen så blev det kanske man dansade på samma sätt eller pratade samma språk. Då utökades gemenskapen till en kultur. Sen kom religion. Då har muslimer kanske känner tillhörighet till muslimer eller kristna till kristna. Sen kommer någonting som vi kallar för nationalstaten. Att fransmän skulle känna tillhörighet till andra fransmän och svenskar till svenskar. Men varför ska vi stanna där? Varför ska vi stanna vid dem? Om vi kan utöka gemenskapen, kan vi inte fortsätta hela vägen då? Om den minsta gemensamma nämnaren är att vi är, vad vet jag, vi är människor. Eller kanske till och med allting som lever. Det är gemenskap. Sen, här har vi också rört vid ikväll lite grann. Tänker att en spindel kryper upp för min arm här. Vissa kryper det då på i kroppen lite grann. För mig skulle göra det av skyddspindlar. Det här kallas för det här är ett forskningsområde. Hållit på i över 10 år. Det kallas för spegelneuroner. Det finns i alla människors huvuden. Man speglar alltså känslor. Om någon skulle slå sig så känner vi lite samma sak. Om jag är jätteglad, då kanske ni känner lite, då känner ni samma glädje. Och det här är alltså någonting som vi skulle kunna kalla för kanske medkänsla eller empati. Det är någonting som finns i oss. Så gemenskap och empati. Sen så kommer vi till det här med girighet då, som jag började med. Och det grundar sig i någonting, det grundar sig i överlevnad. Alla organismer vill överleva. Och ifall vi har brist på resurser för att vi ska kunna överleva,
så börjar vi konkurrera. Och det kanske kan uttryckas, det kanske utvecklar ett girigt beteende hos människor. Men det är inte längre så. De förhållandena finns inte längre. Eller skulle inte behöva finnas, ska jag säga. Vi har nog med resurser för att vara, på den här planeten skulle vi kunna vara 30 miljarder människor ifall vi odlade maten rätt. Så det är bara att, och vi skulle kunna sätta kläder på alla kroppar och tak över allas huvuden. Så men vi lever kvar i ett samhälle som är grundat på samma förutsättningar som när vi klättrade ner ur träden. Vi grundar samhället fortfarande på en brist som inte längre finns. Mm. Så vi har gemenskap, vi har empati och vi har ett behov att överleva. Vad ska han säga nu då? Har han några lösningar? Så han är som en messias. Ja. Men det finns ju förstås inga lätta svar. Vi vet att den här planeten och det ekonomiska system som hela planeten har är satt i kris. Vi har en åldrande befolkning och vi har en arbetslöshet framför allt bland unga. Och det här måste tas om hand. Och det ska vi göra genom att konsumera mera. Samtidigt vet vi att det handlar om hot om miljökollaps. Och vi kan alltså inte konsumera mera. Så för att lösa det som våra problem just nu så ska vi konsumera, men vi kan inte konsumera längre. Då är det någonting, något strukturellt någonstans som vi måste ändra på. Och då, som andra har pratat om ikväll här också då, det handlar om visioner. Vi måste fråga oss själva, vad är det som betyder någonting? Vad är det som är viktigt? Vad är det som gör min tillvaro trivsam? Som gör att jag gillar att leva? Jag vill vara lycklig. Jag gillar att umgås med mina medmänniskor. Jag gillar att se nya platser. Och jag älskar musik. För att de ska kunna förverkligas. Och för att alla ska kunna förverkligas. Det vill säga den gemenskapen som vi ändå har tillsammans. Då måste vi lära av varandra. Vi måste lära om oss själva. Vi måste lära varandra. Vi måste lära oss om vår omgivning. Och det är en ansträngning. Men det är någonting vi måste göra. Det handlar alltså om en medvetandets revolution, som den indiske filosofen Krishnamurti uttryckte det. Han sa också att det finns ingen lärare i det här. Det finns ingen elev. Det finns ingen mästare och ingen messias. Det finns ingen frälsare. Det finns ingen Buddha. Det är du som är läraren. Och det är du som är eleven. Du är mästaren, du är messias. Du är frälsaren, jag är också det. Och du är också det, vi är alla det. Men det är upp till oss. För att få förändring så är det upp till oss. Tack.